Kancingnya Babe, ketemu lagi sama Poika dan Heidi. Terus si Abang di situ. Hello. Hari ini tanggal, wah ada for datum orton nih Tom. Pokoknya hari Sabtu, kalau nggak tanggal 18, tanggal 19. Ah, tanggal 19. Hari ini Po Ani, Bang Roger sama Ted mau kesini ngejengukin Heidi, ada ya? Ya. Tante Ani mau kesini sama Ted sama Roger. Aduh, ngeden kayak PMBO lagi dia. Iya, jadi ini pertama kalinya Heidi ketemu sama Tante Ani. Terus sama kusin Ted sama Om Roger. Jadi mereka lagi OTW ke sini sekitar 1 jaman lagi nyampe, 1 jam setengah lagi nyampe. Dan rencananya kita mau makan KFC ya. Terus nanti ya lihat aja. Kita ngapain aja. Kita lihat reaksi Ted pertama kali ketemu Heidi, reaksi Po Ani gimana dan Bang Roger. Alehur? Ya. Iya. Ya udah ya Bang Nenya, kita lanjut nanti kalau mereka udah datang nyampe ke rumah, oke? Okay? Cipok-cipok, cipok-cipok Heidi. Muah, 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 muah. Hey, halo Abang Nenya, gitu. Halo Abang Nenya, ini Heidi. Hey, hey, Heidi. Bobo Heidi, bobo. Janganlah menangis. Bobo Heidi bobo, mimpi yang indah. Ya. Tahu dong? Eh, hey hey, wingkar. Hey, ya, pertama kali ketemu Anta Ani sama Ted ya? Iya. Iya. Iya, Dek. Tuh. Oh, pipinya bulembul-lembul. Ambil kamera. Redan. Hun, bener ya? Wow. Alah. Oh, wow. Yaudah ya, Bang Anu ya. Kita lanjut nanti. Oke, cipok-cipok. Yeay, Po Ani sama Roger udah nyampe. Ini Heidi-nya lagi digendong. Tuh. Ya. Yeay. Nyata lebih cepet datangnya. Kayaknya jam 12:30. Nyata jam 12 udah nyampe. Bentar ya. Nah. Kita lihat yuk. Naman. Oi, ska takut es kling. Ja. Ja, man takut det. Nej, men det är filma. Du får takut. Ja, jag har ju Hey Ted. Oh. För att det blir ljus bakom. Och det kan inte jag med den här. Hey Ted, titta på mig Ted. Ted, titta på Linus. Ja. Vad gullig. Välkommen. Välkommen. Oj. Fast det är inte så kallt längre. Jo. Lite bara. Ge lite röst nu. Här inne är det lite kallt kan jag säga. Vi har 23,någonting grader. 23,9 grader. Nästan 24 grader har vi här. Han är inte...
Better to tvätta handen när i toaletten. Det var ju toalett där borta. Ja. Som var inte så fräsch. Ja. Har ni varit i deras plats? Ja, bara kissa lite. Kissa. De måste tvätta titit också då. Nej, han kissar inte. Han kan inte, för det luktar. Nej. Du får kissa snart. Ja, det får du. Ja. Titta, om Roger. Tänk mig om Roger känner igen från TV-skärmen. Från... Ja. Ja, det var nog lite för mycket på en gång att se en så live. Du är ju som en TV-idol för henne. Ja, jag vet. Där! Vad är det här? Det är den. Där kan ja, förlåt. Hej, din kusin. Hej dig. Titta nu. Han då tittar på dig. Vem är de? Vem är de? Jo, titta. Jag har tre saker. Jag har dig på magen. Oj, du har se! Tvillingar! Det är så mycket på en gång. Jo. Ja, men det är varmt. Det är din familj. Det är din familj också. Ja. Ja, titta. Ted. Om Roger är lång. Ja, om Roger är lång. En lång kille. Hälsa på i din YouTube. Mm. Är hon liten? Ja, det där gick jag plocka fram. Jag tror det var Lisebro. Tjena den. Det är bebis, min bebis. Tjena på foten. Så små. Så. Ja. Vi har den alltid här. Om vi öppnade här, det var jättesmå foten. Titta, kolla. Den är jättesmå. Tjena, det är jättemjuk. Det är så lena. Det är så mjuk foten. Ja, jag har jätteliten ton. Tjena det. Tjena, den var små. Och de är lite kalla. Till och med min hand som är kall. Mån du gett indrus, ja. Ja, det är tung indo. Jag gör smoothie, Ted. Vill du ha den? Ted, gillar du smoothie? Ja. Jag håller på smoothie nu. Kom, vi går till köket. Kolla vad jag har gjort. Här, det är bara att lägga glass. Ja. Ja. Vadå? Den som anmälde till festivalen. Ja, det är bra. Tycker du också hon? Nej. Vilken tyckte du? Din favoritlåda? I can get enough. I can get enough. Inte den? Aha. Det är en svensk låt. Det kan man förstå vad Madina. Säger. Inte Madina. Det var de som... Jo, det var de som... Det var liksom... Och så var det... Och så skulle de... In i dimman heter de, va? In i dimman, tror jag. Och så var det... Jag får ta ner stolarna. Vi har låtit Aima...
ärligt talat så ska nog kameran bytas på. Men glöm ju stänga ner taket. Har man det? Ja, det är inte. Och inte på grund av att jag åker om, skulle jag inte ha åkt. Men på grund av åren då. Ska man ha försäkring ut efter det? Ja, precis. Jag la på den till man dokumentan men, dia lah, kalau mau. Så att vi kör extremt lite med den. För nu, när ICA var igång och jobbade där ett tag, ja då gick det ju lite kilometer eller mil. Men sen har vi varit hemma nu rätt mycket innan födseln och så efter födseln. Vi har inte kört. Ja. Yeah. Po Ika bikin welcome drinks, broking welcome drinksnya smoothie. Jadi ini strawberry, jeruk, anggur, sama raspberry hitam. Tita, that's kaya present till Heidi. Hah, wah, ini fanat. Apaan itu, Ted? Dinosaurier? Hon kan inte ta det. Nej, hon kan inte ta den, tror jag. Och hon är lite rädd kanske också, för hon är lite ovan. Men kanske, hon ser ut och tycker att den är rolig. Du får komma och filma härifrån, Ika. Kan du se ögonen på henne? Hon tittar på den. Ja! Yeah. Oj! Satu lagi untuk diajak ngomong. Ja. Ngobrolnya mau boneka dia. Hon undrar varför har den en lila horn? Lila? Bara i lila? Aha. Men det var ju klart att det måste vara lila horn, eller hur? Det är tjej. Hej, hålla. Ja, titta. Oj, hålla. Så, vad mjuk. Jag tror hon är lite rädd för den än. Yes. Jag måste bli bekvämt med den först. Mm-hmm. Oj, mera Ted. Den där är ju från Santa Fia. Det är ju en som en av mina kompisar. Ja, men det är ju till Heidi, jag från Santa Fia. Mm. Santa Fia ska ge present igen. Den hela, den där sitter i grås är ju till Heidi. Oj. Hela den där sitter i grås. Oj. Vi kan göra sen. Ja. Oj. Det vet inte. Den är snäll. Då. Du fick igen från Fia, älskling. Fick en till. Ja. Nämen. Ännu mer. Du får öppna du då till. Ja. Du får hjälpa att öppna. Heidi kan ta öppna själva. Nej, hon är för liten. Nej, pappa måste gå. Ja, måste jag gå? Jag måste sitta. Du kan ha den på golvet. Så oj, vad är det? Till barnvagnen, vårt kräta. Naman, vad gulligt. Tack så mycket, Antefia. Tack så mycket, Antefia. Tack så mycket, Ted. Tack så mycket. Är det något som man kan dra ner? Hon ler. Titta, hon gillar det, Ted. Det är olika färger. Wow. Och det låter. Du tycker om när det låter, eller hur, Heidi? Ja. Det är något i paketen som du missar. Titta i paketet. Titta i paketet. Också kompis. Jaha, den också. Det kan man hålla, ja, Lekka. Alla saker pussas i vår värld. Det är den som man kan lägga i frysen. Till tänderna. Mamma. Igen, du får visa henne. Titta vad Ted gör. Wow. Vad är det? Snart. Och så är du stor nog och petar på saker själv. Ja. Perfekt, det är sommaren. Det är sommaren, kommer hon redan liksom. Ja, till campingen. Jag ska göra ja. Ska vi använda den för att göra musiken tillsammans? Och du gör i takt. Och så kanske man kan göra det här. Ja, fint. Jättebra musik. Tack så mycket, Ted. Tack så mycket, Antefia. Tack så mycket, om Roger Antani. Tack så mycket, Tia. Nej, men hon är så stark redan. Ja, hon är redan så stark så hon kan lyfta huvudet. Vi gör gymnastik med henne. Tappan, massa. Hon har tagit lite.
kan lyfta huvudet. Ja, hon kan redan lyfta huvudet. Hon tittar lite på det så här. Vem är det, den andra mannen där borta? Ja, det är inte pappa bara. Titta, nej. Ja. Titta på dig. Titta på dig. Pikachu. Hon såg inte det. Hej. Ja. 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 Kita mau ke taman bermain. Heidi, Ted, Po Ani, Bang Roger. Kita. Vedva, vi ska ta vänster sida när vi går. Ted. Ted pengen yang dorongnya. Terus kalau udah gede malas nih. Kalau kecil emang lagi seserunya. Kalau udah gede emang ah enggak, mama aja yang dorong. Was she good? Linus fix a little discount. Linus fix a little discount. Koma. Ya. Tuh, dapat kadonya kapi ya ini nih. Gantungan. Mama kelihatan sih. Ada thread. Tuh, thread. Ah. Yeah. Berapa meter? Nah, ya film ayo Roger. Ya film ada komen di YouTube sen. Becek banget cuy. Itu saljunya pada jadi air. Ini air di mana? Heidinya bobo. Hey. Cuacanya cerah. Ya cuma gitu. Tetap dingin. Heidi. Heidi main ayunan, diayunin sama Ted. Ayo Ted, dorong Ted. Dorong. Ayunin. Bunga. Yeah. Yeah. Ini lah dia pak istri ya. Hilang pak. Baby Bjorn. Ya, Ariel. Ya, Tita. Oh, agot. Ini ketawa. Winter Princess. Kalau kata bapaknya. Winter Princess. Woi, leger der. Mami. Ya bangun. Mama kunannya. Di mana?
mana, Dek? Hah? Di mana, Dek? Yuk, di mana, Dek? Di mana ini? Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Ya, Ted lagi main game sama omnya. Om Linus, Papa Roger, Willa. Ya, snik Ted. Kalau ada yang storman. Ya. Kita lihat yuk, Hedy sama ya. Antenya ngapain. Ini ada yang kukar. Tadaaa. Enak banget bobo sama Antani. Di ayunan. Hei. Apa ya? Apa sih bahasanya hang mata? Ayunan gantung. Kadang-kadang lupa ya bahasa Indonesianya ya. Emang bener gue bilangnya ayunan, Di? Gue bener ngomongnya ayunan. Tapi ini bukan ayunan ya. Ini ayunan gantung. Ayunan memang digantung. Oh, yang bahasa Swedenya hang mata. Hang gantung, mata karpet. Karpet gantung. Tumben ini suara banyak tapi dia nggak bangun. Ada antenya digendongin terus. Bawa tangan habisan. Susah dilepas. Om, du kan hålla fast i det där och slänga fram och tillbaka. Hedy anteng banget nih Manta Ani nih. Ntar pasti dah kolokannya nambah. Digendong terus. Oh. Jag måste gå och kissa. Jag tror Linus hällde i mig. Jaha, är du gravid? Du kan ha den där kvinna kräver som kissar hela tiden. Hedy. Mana mama? Digendong melulu nih sama antenya nih. Mana mama? Ya. Iya. Uy. Mana mama deh? Oh. Hey. Kok mirip Anta Ani sih mukanya lagi begini? Sama apa Cimol? Cimol. Ya deh, Cimol. Ya ampun. Sama-sama Cimol. Anteng bener, anteng. Sama Cimol. Kita sama-sama Cimol. Iya nih. Cimol. Ini kusinnya mana nih? Makan es krim aja nih kusin nih. Hey. Enak, Ted. Iya, enak. Mantap. Oh,